Tjena och välkommen. Varför börjar jag alltid med tjena för? Okej, inte alla, men det känns som jag gör det. Välkommen till Fattar du poängen. Och idag har vi valt den här ordvitsen. Hur kom du in på brädgården? Jag plankade. Min version. Hur kom du in på brädgården? Det var ju inget svårt. Du har ju fritt inträde.